Living on the ladder med Chillan AB i casten. Vi har bronsfinalen här i Living on the ladder championship november. Och det är inga mindre än Krukan och Agenten Gent möts här i en kanske avgörande match, med tanke på att Krukan gick och torska förra matchen. Kanske lite klantigt. Ska se till att ta bort lite nyra, för det blir lite kladdigt tycker jag. Kör lite normal där. Så där ja. Ser det lite finare ut på skrivbordet, tänkte jag säga, på display, på skärmen. Herregud vad jag pratar illa idag. Vi har då bronsfinalen som sagt, match 2. Vi har då Krukan i vänsterhörnet som särg på Shakuras plateau mot Agent Tangent, också särg på Shakuras. Är det en six pool? Vi ser en sixpool från Agent Tangent. Han tänker bjuda upp ganska bra här och kommer få se Overlorden och vet exakt att Krukan finns där borta. Snyggt. Dock så scoutar han med en drone och förlorar lite på det. Men jag tror att inte det spelar någon roll. Han slänger upp två stycken, eller två drones till där. Oh, nej. Ja, han har sex stycken. Men han, hur många har han där? Han har fyra stycken han bara minar med. Vad gör resterande? Eller ska han slänga upp spinecrawlers? Kanske. Se om han börjar. Det kommer sex örglings. Då kommer göra ganska ont. Och Krukan går på en hatchery. Han har ingen chans alls. Aj. Spinecrawler där också. Krukan, fan. Det här är inte okej. Okay. Jag förstår hur du känner dig just nu. Åh, snygg surround där på dronen. Det är viktigt att han lyckas plocka den här också. Så att han inte lyckas bygga. Och där bygger han en. Här kommer han också med 5-6 stycken Zerglings. Vi ser även att en Spinecrawler håller på att byggas. Går på med en. Behöver några till. Här kommer Zerglingsen också. Kommer Krukan kunna hålla det här? Nej, han håller på att bygga en spawning pool där. Och det är GG direkt efter bara 3-10. Ah. Jag tycker lite synd om Krukan. Han hatar såna här grejer. Och Agentan vet det. Det är så svårt att scouta Sixpool när man inte på Shakuras, när man inte riktigt vet vart han befinner sig. Och jävligt snyggt av Agentan där. Ser Overlorden när de passerar varandra och vet då exakt var Krukan befinner sig. Ja, grattis då. Agentan vinner bronsfinalen. Går vi hem som en tredje plats. Den brukar jag annars lyckas klicka. Nu brukar vi lite omvända roller nu när vi inväntar finalen mot mellan Vic och Noma. Det här är Chillan och jag drar nu.